Anyhow, hoy, resulta que Londra ya se la in. Oh, no, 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 de dåliga nyheterna är att jag måste dra ner på filmerna eller ändra om till en annan dag eller någonting sånt. Därför att det krockar med lite annat. Så jag måste dra ner lite på de här filmerna som är huvudsyfte på min kanal. Och ja, det är lite så. Det är helt enkelt. Och det blir aldrig bra om jag säger någonting. Bara för att det krockar som sagt med det. Jag hoppas att ni ser mig bra. Kan du inte? Kommer aldrig på att jag ska sitta och berätta i de här bloggarna. Den extra blogg som sagt. Minnet är bra med kort ibland. Extra bloggarna var det. Eller, nej. Klipp. Bloggen, nej. Så, nu hoppas jag att det ska bli rätt här. De här filmerna som jag brukar göra på under helgen. Bostadsförlör och jag ska måste flytta till en annan dag eller göra lite sällare. Bara för att jag ska kunna få upp med allt annat så måste jag flytta för att få dem flytta lite på filmer och typ så att det alltid är folk här. Jag ska skriva den. Skit i det. Green screen. Det ser ut som det här. Något giftigt. Det är sådana vitaminer och annat skumt där. Som sagt, jag måste... Andra grejen är att dåliga nyheten eller tråkiga nyheten där. Det är att jag och Minecraft har märkt att det är folk som vill adda oss på våran, vi kör Roblox och vi kan inte ha massa folk, det är jätte, vi säger inte nej för att vi säger nej för att vi kan inte ha en massa folk som vi måste ha i spel för att när vi spelar vi oftast in med varandra. Vi har också spelat in. Och då blir det som att det är ungefär som vårt jobb. Vi har en arbetsplats och vi vill inte ha en massa andra springandes. Alltså det går helt enkelt inte och vi kommer säga i en annan video som jag kommer lägga upp. Och så att det blir lite när det går helt enkelt inte. Så att det måste ni acceptera. Nej, jag kan inte prata. Skitsamma. Du förstår vad jag menar. Som sagt, och just det, tack förresten ska jag slänga in. För den. Det här som man kan fixa så att man är över 15 minuter. Tack för att ni länkade den i hjälpen. Ni är helt underbara följare. De som kollar också. Ni, du som har gjort den räken, tack så hemskt mycket förresten. Jag vill bara säga det så att jag kan lägga mer än 15 minuter. Jag har inte gjort den. Kanske fixar det någon gång sen. Som sagt. Och vad är det mer jag ska säga? Jo,
det här med att folk... vad var jag? Folk som springer och vill adda oss på Robux. Tyvärr, vi kan helt enkelt, som jag sa, för att det var en arbetsplats då vi spelade, ofta spelade in. Det var en arbetsplats och då vill vi bara spela med varandra för att... Det är lite som vårt jobb helt enkelt, vi kan ta en andra massa springer. För att sluta med att vi bara måste... Det var fullt upp på de stället och då förstörs våra inspelningar, blir ingen bra inspelning, alltså det... Förhoppningsvis förstår ni oss, helt enkelt. Och jag såg att lite ganska mind youtubers som är på Roblox, som jag ser. Och det är jättekul, men tyvärr kan vi inte ha med er för att det är liksom, det går, ni förstår. Och var det något mer jag skulle prata om? Jag ser att jag vet inte om jag kommer igång. Jo, jag ska göra något sån här extra. Jag vet att det har blivit mer prenumerant på min kanal. Jätteroligt tycker jag. Jag är, om man räknar upp med båda kanalerna så att bli, jag har 44 prenumeranter om man räknar på båda kanalerna. Så man räknar inte på lite över 40 eller 45 någonting där. Så jag tänkte göra en specialvideo och det kommer att ha två specialvideos, en musikvideo om något slag. Jag har tyvärr inga programvara just nu, jag har ingen kunskap, jag har ingen programvara. Så att jag vet inte hur jag ska göra, men om ni har något förslag på gratis program till mig, länkar det sådana jättesnabbt om ni skulle lägga. Länkar i beskrivningen för jag på just sånt program. Tyvärr har jag inga kunskaper, men det är någonting som jag måste försöka lära mig idag. Så det är lite specialare för er. Faktiskt är det. Och det är också en annan video som jag kommer att fixa som inte jag kommer berätta just nu. Som är hemlig, som jag kommer hålla hemlig, men ni kommer gilla den när det läggs upp helt enkelt. Det är också lite sån specialare för att det har kommit lite mer prenumeranter helt enkelt. Jag har ett bra ljus där, en bra lampa, så att den här klockan som finns i hörnet där man kan klicka i så att man kan få med det att folk klickar upp klipp. Den skickar upp långt efteråt man har lagt upp ett klipp. Har jag märkt. Eller jag vet inte om min har märkt det, men jag märkte när folk har lagt upp ett klipp. Då får man inte den informationen först en dag eller någonting senare. Jag vet inte om det jag har sett fel eller om jag har sett rätt. Jag tycker att faktiskt för att jag såg det idag. Och jag tycker att det är jättekonstigt. Och det borde komma upp som fort lägger upp. Borde den komma upp på samma dag. Men det gör det inte alltid. Så det är något som Google och får fixa tycker jag. Så det är väl den där nackdelen just nu. Vänta. Nej, den står rakt. Jag tycker att den står lite, jag vet inte. Varför vet jag inte, men har ni märkt det så skriv gärna i det kommentaren. Jag hoppas att jag har fått all information och att det inte blivit för långt klipp. I alla fall, gilla, dela, prenumerera och vi hörs. Nu ska jag redigera här.